offensiv zon i powerplayet. Ni torkar in den igen. Ovesson in på mål. Nätterberg också. Upp nu då. Lindevarv skjuter. Torskott. Men täckande Skövdespelare. Skickas in på chans på mål. Där då. Okej, nu är Östen in. Vilket mål. Ja, jag måste faktiskt applådera. Det var väldigt, väldigt snyggt. Jag skulle våga. Tror du det var meningen? En passning från Ojkarin eller försökte han ta backhanden på mål? Nej, det var nog faktiskt avsiktligt. För han slänger en liten blick över axeln och ser att han har en tajspelare precis framför mål. Så det är nog avsiktligt. Ja, det är fantastiskt snyggt i alla fall. Och, utvisning för sex man på isen tror jag för Tingsryd istället. Och här kan det komma ett friläge nu då. Det blir friläge också. Lägger den mellan benen på Lindvall. Och då är det kvitterat. Det är Henrik Tegel som sätter den pucken tror jag. Och precis i en förflyttning från Lindvall så smiter den in mellan benskydden. Vinkel skickas den till Nilsson och han skickar den på mål och det rasslar i nätet. Men den tar utsidan. Jakob Nilsson igen nu då. Får en dålig vinkel. Och den ramlar in! Oj då. Och där kan han inte vara nöjd i Hagen med den situationen. Nej. Nej, han tappar ju in den pucken. Han gör en misslyckad dragning där vid Nilsson. Och på något sätt så kommer den in mellan benen på Jirhagen. Motståndarna får i allt högre grad se upp med Tingsryd och powerplay nu än tidigare. Alla utanför nu har de kommit igång. Ja, absolut, absolut. Ska vi se om de lyckas behålla sin fart med pucktransporten och skotten. Ja, Lindav nu. Jajamensan! Bara för det så gör han mål direkt. Det är, jag skulle säga först en bra chans som rann ut i sanden. Ovesson hade kunnat hitta vem som helst i mitten, men det står ingen där och får hitta Lindav uppe vid blå istället som tar ett pangskott. Ja, ett ganska bra avslut, men det är inte något av hans hårdare skott. Och vad jag kan se så tycker jag Jihage är oskymd faktiskt. Men den tar på någon tror jag. Den går inte rakt in i mål tror jag inte. Jag är inte säker på det. Vi får se på reprisen här. 17.36 på klockan när Niklas Johansson sätter sig i utvisningsbåset. Och går de 2 minuterna så är det ju bara strax under halvminuten kvar av perioden. Så att den kommer få spela av sitt powerplay under den här perioden i alla fall. Om inte de också gör mål här nu direkt, ja precis, det gör de ju just därför. Och gick det snabbt i Tingsryds powerplay så vet jag inte vad detta är, det är ju fruktansvärt kvickt. Var det halva, 4 sekunder nu? Ja, jag tror inte ens det gick det. Tekning bakåt, skott från blå upp i krysset eller ja. Ja, tog på en styrning tror jag framför mål där vi. Ja, och då så reduceras det väldigt snabbt, men Tingsrydspelarna är först på den ändå. Lindav, Nätterberg nu. Tar de med sig in bra i zonen då. Olof Svensson, hittar han någon? Jajamensan, där åker den in! Och jag tror att Svensson nästan mer på chans och förhoppningen med någon direkt adress skickar in den pucken framför mål. Men där kommer nästan 2-3 spelare framåtstormande. Jag vet inte vem det är som trycker in det, men det känns med allihopa på väg. Men han tittar upp där och ser att det kommer spelare in mot slottet. Och målvakten är ju helt ur position. Han ska ta avslut så är han bakom mål istället för framför. Ta skott och den går in i mål! En styrning på Forslund. Ja, antingen styrning eller skymning. Jag skulle säga att den slinker förbi genom honom. Men... Ja, jag är rätt säker på att den styr den ena riktning där vi. Jag har också tagit den på Skövdespelaren möjligen, men någonting framför målvakten tar den på. Och Holmström nu, kan de hitta Nätterberg som kommer från utvisningsbåset? Ja, men han kommer inte med fart. Hittar Ojkarinen och Nätterberg går själv på mål. Kan de skapa något av detta? Ojkarinen snurrar friskt med pucken och hittar ju där Linus Olsson! Vilken vacker passning! Vilken smörpass! Ja. Det var en pass med både brigott och margarin och leverpastej och saltgurka tror jag också. Ja, det är inte helt omöjligt att det var en liten saltgurka där på hörnan. Det var en fruktansvärt vacker passning. Jag skulle säga köstbär, men man brukar ju inte ha det på en macka. Inte med leverpastej i alla fall. Nej, det var väldigt, väldigt vackert.